Välkomna tillbaka! Det är dags att koka lite mer soppa på vår stackars spik. Och idag ska vi titta på ett program som heter Audacity som är ett open source gratisprogram för ljudinspelning och ljudredigering. Så Audacity ser lite primitivt ut. Det ser ut som ett gammalt, utdaterat skräpprogram. Det är inte vackert. Det är open source. Spana in min video på 5 saker du behöver räkna med när du använder gratisprogram eller gratisversioner av program för mer om det. Om du inte redan har sett den. Det jag menar är att eftersom det är open source så ser det kanske inte ut att vara så kraftfullt. Men det är ganska kraftfullt. Folk använder det till podcasts och de använder det för att spela in musik och allt möjligt. Så det är inte bara ljudfiler som en enkel voice-over-fil som är det vi kommer göra idag. Jag kommer säkert ägna ett helt avsnitt i framtiden åt varför jag föraktar text-till-talfunktioner som voice-overs i utbildningsfilm. Men i väntan på det så kan du väl bara veta att jag tycker att det är gräsligt. Såvida du inte har en helt hemsk röst, och det har du antagligen inte eftersom människor står ut med att prata med dig och står ut med att lyssna på dig. Så skulle jag säga att det är bättre om du inte har något annat alternativ att du spelar in din egen voiceover. Så det jag har gjort och det jag brukar göra om jag jobbar i ett större företag, det är att jag zonar in på kollegor som jag tycker har en bra röst. Och så berättar jag för dem att jag tycker att de har en fantastisk röst och frågar om de kan tänka sig att läsa in lite ljudfiler åt mig. Och sen sätter vi oss i ett rum tillsammans med en mikrofon så jag kan liksom coacha och stötta så att det låter bra och naturligt. Och sen redigerar jag och använder det. Så jobbar du med massa andra människor eller har du snälla vänner eller släktingar som du tänker att du kan be om hjälp så kan säkert de också göra din voiceover. Om du gör en längre kurs så rekommenderar jag att kanske ha en röst som är liksom din berättarröst genom kursen. Men att blanda upp det med andra röster för att få lite känsla av variation. Så gör du mycket filmer framförallt så kan det vara ganska värdefullt att få den variationen. Okej, låt oss nu titta på Audacity. Så välkomna till Audacity. Vi ska nu försöka använda minsta möjliga insats för att göra en acceptabel användbar ljudfil. Och för att göra det så kommer vi använda de här kontrollerna här. Vi kommer att välja vår mikrofon här. Vi kommer att justera lite här om det behövs. Och sen kommer vi klippa lite. Och i övrigt så kommer vi faktiskt inte använda någon av de här funktionerna som finns. Inte för att de inte är bra, för det är de. Men för att vi kan göra vår acceptabla ljudfil ändå. Det som kan vara bra att veta här, de flesta är ganska logiska. Spel, play eller hur? Stopp. Det här är hoppa till början och hoppa till slutet och sen spela in. Den enda knappen som man behöver ha lite extra kunskap om är faktiskt den här pausknappen. Pausknappen kan du naturligtvis använda när du lyssnar. Men det du faktiskt använder den till är att pausa när du spelar in. Det kommer inte spela någon roll för oss idag. Men ibland när du spelar in så spelar det roll om du har stoppat eller pausat. För har du pausat så blir det som ett enda sammanhängande spår. Medan om du stoppar och börjar spela in igen så blir det som 2 spår. Jag har nu den mikrofon jag vill ha. Så jag har min mikrofon ProStream Webcam. Och om vi bara tittar här så ser vi att jag kan välja från olika platser. Så om du inte hittar din mikrofon här så kan du gå hit och så kan du välja en annan. Och så kan du välja din mikrofon där istället. För att kolla att mikrofonen funkar så går du hit och trycker på klicka för att starta medhörning. Vilket är vad vi gör nu. Som ni ser så blir det grönt och fint här. Och det kan jag annars styra. Hade det slagit upp här och blivit gult eller rött, då hade det varit någonting som var värt att undersöka. Så därför då hade jag kunnat gå hit till min mikrofon. Så hade jag kunnat, om jag drar upp den här nu, så slår jag i det röda och det gula. Så du vill ha den här runt, jag brukar vilja ha den runt 80-85 någonstans. Då får jag ett ganska högt utslag, men jag slår inte över i rött eller gult. Hörrni, då spelar vi in. Och som ni ser nu så spelar jag in. Ljuden kommer ut som en kurva. Det finns lite fler kontroller här, de kommer vi inte heller använda idag.
Men det är bra att veta att de finns. Nu gjorde jag den här hostningen med flit bara för att ni ska få se hur man tar bort den. Vi stannar där. Så, nu har vi våran ljudfil. Vi kan lyssna på den om vi vill, men ni har ju precis hört vad jag har sagt så det verkar ju lite meningslöst. Istället så tänker jag bara att jag ska visa vad vi kommer göra för att redigera den här ljudfilen. Så för att ta bort delar av den här som vi inte gillar så behöver vi faktiskt bara markera och trycka på delete-knappen på tangentbordet. Så våran hostning som vi hade här, den vill vi inte ha. Den kan vi då ta bort. Vi kan också göra mellanrummen kortare mellan ord ifall vi skulle vilja det. Och vi kan som sagt ta bort onödig tid eller skrapljud som blir i början. Men också kanske skrapljud och onödiga ljud som blir på slutet. Om vi nu är nöjda med den här ljudfilen så kan vi gå till arkiv, exportera och exportera som mp3. Sen kan vi välja var vi vill ha den. Vi döper den. Ljudtest skriver vi att den är. Kan välja lite inställningar här, men det borde vara ganska bra med standardformatet. Sen så har den såna här metataggar och om ni aldrig vill se dem igen så kan ni kryssa i här. Den gången jag faktiskt skulle använda den här funktionen är när jag spelar in ljud som ska spelas upp i en viss följd. Så tänker en ljudbok eller en serie eller kanske faktiskt en podcast. Att ni väljer istället för albumtitel då att ni skriver Linneas podcast avsnitt 2. Och sen om ni då har flera som tillhör samma bok eller album eller vad det nu är så väljer ni också ett spårnummer. Sen kan det ju vara kul att skriva sitt namn som artistnamn bara för att det är så här nära att bli popstjärna jag kanske kommer. Så trycker jag okej. Och det är faktiskt allt. Nu har jag en ljudfil. Och förutsatt att när jag lyssnade igenom här att ingenting lät helvete liksom, vilket det inte gjorde. Så är jag klar. Vi kan väl bara lyssna för sakens skull här. Som ni ser nu så spelar jag in. Ljuden kommer ut som en kurva. Det finns lite fler kontroller här. De kommer vi inte heller använda idag. Men det är bra att veta att de finns. Nu gjorde jag den här hostningen med flit bara för att ni ska få se hur man tar bort den. Yes, så det är våran färdiga ljudfil. Och som jag sa så kan man göra 40 000 skojiga avancerade saker i Audacity. Du kan göra podcasts, du kan göra musikinspelningar. Det kanske inte är det bästa programmet för det, men det går. Det går att göra allt möjligt coolt i Audacity. Men jag ville bara visa den här korta voice-over-varianten för jag vet att vi är många som kämpar med det här. Det jag inte visade men som kan vara bra att nämna bara, det är att du skulle också kunna plocka en ljudfil som du har spelat in från din mobil eller plockat från något annat spår. Bara den är mp3 eller liksom ett bra format. Och sen så kan du ta in det i Audacity och så kan du liksom ta bort saker precis som jag gjorde nu och redigera det på alla sätt som man kan redigera i Audacity. Så det var liksom den superduper korta versionen. Det här tar dig ganska långt utan att behöva göra så mycket mer. Och det här är, nu är vi tillbaka på smaksak här igen. Om jag får dåligt ljud, alltså jag tycker inte att det blir tillräckligt bra, då är jag nog mer benägen att försöka räkna ut varför och fixa det än att sitta och mixtra och greja och försöka få det att låta bra i alla fall. Dels för att det långsiktigt kommer tjäna dig, men också för att det faktiskt kan ta mindre tid. Har du däremot en väldigt stökig bakgrund och du kan inte påverka det eller du har en fläkt i din dator som bara låter, så kan det vara ganska bra att använda de här verktygen för att rensa bort bakgrundsljud och fixa och trixa lite. Men det är upp till dig. Jag ville visa det här enkelt så att även du som aldrig har gjort det här förut känner att du kan komma igång. Det var inte svårare än så. Okej, om du fick ut något slags värde, glädje eller underhållning av den här videon så kan du väl ge mig en sån där tumme.
Det finns som vanligt en annan tumme, men jag vet inte vad du ska med den till. Men den finns där ifall du behöver den. Och tryck också jättegärna prenumerera så att du inte missar mina andra videos. Jag laddar upp videos varje torsdag. Och mitt mål är att ge dig tips och tricks och verktyg för att skapa utbildningsmaterial, bygga kurser, hålla bra kurser oavsett vad du har för budget. Det här var en del av min serie Koka soppa på en spik. Jag lägger en länk här uppe till hela den spellistan så att du får jättegärna gå in och titta på alla filmerna och lära dig andra coola gratisverktyg. Så att det finns verktyg för att göra video, det finns verktyg för att göra deltagarmaterial. Jag visar allt möjligt spännande och kommer fortsätta göra det. Tack så mycket för den här gången.